Multiplayer. That's fix. See what to fix the weapon. Fast max is good, I guess. So weird faces. Good job. Where are you, Joanne? Let's fix some stuff. Stunts. Invite. Private. Nah, call it bright. That's fine. Nice. Team deathmatch.
Yo. Team, oh, bro. Zero. Sent 12 tiden tror jag. Battery reporting in. Det är fara. Vad är klockan där? Nice, nice, nice. Och jobbar du på kvällen eller på dagen eller? Team deathmatch. Nice, nice, nice. Eliminate all merc targets. Nu borde jag börja streama. Kvällsstreama. Eller gör det. Ja. Tjänar rätt pengar. Sup YouTube. Thank you for the donation. Whoa, whoa, whoa. Jag skiljer det. Oh! Nej, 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 nej. Tog han vägen. Jag vet vad. Not doing well, yo. It's coming from AR there. No, you fool. Oh! Let's go see it. Oh, fuck, fuck, fuck. Fan, lirar vi någonstans nu igen? Ja, det måste vara japaner. Ja. Fan, vad de vinner de här då? De är bra. Ej! De kör du Rampart eller? Got him there, you know. Wow. Vad kör du för vapen liksom? Kör du med AR eller? Oh, damn it. Vad kör du för vapen? Assault rifle eller? Smoke test. Enemy UAV above. Hey. Så vad ser du duktig ut med? De sitter med mouse och keyboard och med jävlarna. Mouse and keyboard. Den var det. Det är en som streamar. Nej. Oh, behind. Nej. Nej. Bra det. Det är ingen bra det. Enemy lightning strike radar detected. Nej. Hostile lightning strike incoming. Jag tror de vinner. Jag tror fan det. Cluster grenades, GTG. Oh! Du vet ju precis vad jag är. Ja, kommer det göra strafe. Fan. Hede. Ja. Nej. Nej. Bra det. Oh, jag dödade honom. Enemy UAV above. Enemy UAV above. They're everywhere. Nej,
big assist. It's not working. Switch it up. Ay. Serious. Perfi habla. Mouse and keyboard people, man. Thank you. Nice. Nice. Supplies. First come, first served. Yeah, brush. Come in there. Boom. Do that, kid. Mission failed. Survivors to designated exfil zones. Fubita. Oh. Monkai. Oh. King X. X King X. The hackers. The backer, man. Sensitivity, tror jag. Där. Leave the century. No, sir. Ja, har du högre sensitivity? Jag är lägre, ja. Kör mig lägre. Ja, för när du aimar ju. Mm, det beror på hur du spelar, liksom. Jag testade med 6, typ mitten, middle. Fast det mesta jag kör nu med... Jag kör med 4 än 3. Sådär då. Ett myffo. Jag kör tactical också så. Ja. Så du duckar och slider med... R3, tror jag. Ja. Så det rör dig ganska mer fluid. Det beror på din spelstil också, så jag kör lite med run and gun. Ja, du duckar och slidar det mesta. Aj! Behind me där. We've taken control. Nice. Och dina... Här då. Bakom, nej, fan, kan jag inte se honom? Helvete. Lite. Oj! Nej. Nej. Kör med dem där jävlar. Nej, det går inte så bra det. Jag ska byta vapen sen. Mer. Nej, kommer hunden där ju. Establishing UAV overhead. Operating RCXD. Hey. So what's going to get there? Nice.
Oh, an idle man. Oh. Mouse and keyboard. Hey, who ended that? Doesn't matter. Doggone. Hostile UAV circling. Hey. Dude, what the hell? Oh, we won, that's fun. We won. Teddy Man Z. Look at him, boom. Nice, nice, nice. Oh, Sherman Tactical. Sensitivity in there. Oh, let's go on. It's in my near vibration. So it should work. Wait, let's go over here now. Control. Look sensitivity horizontal 3 och vertical 4. Det byter börjar... Ah, det beror på liksom. Oh shit. Oh, fuck. Råkar exit. Oh, vad hände? Det försvann. Vänta. Det är där igen. Jag tror jag råkade klicka för långt där bak. Team Deathmatch. Där har vi det. Okej. Defined match. Ja. Oh, seriös? Det beror på liksom hur man spelar liksom. Olika spelstil. Varje person så. Lightning strike, let's see. RCXD. Okay, bro. Nej, det är summit. Det är stort. Jag måste ha... Alright, summit. This is gonna go down. Så jag testar. Jag brukar köra. Jag har ju den här också. Titan.
Team Deathmatch. Ne, Rampart. Oh, yeah, Rampart. Here we go. Government troops. Liquidate all hostiles. Dude, they won. We have the advantage. Så är det eller? Ja, jag tog bort den. För att det. We've lost the lead. Typ att jag ska köra mitt. Det ser inte ut att. Suger på den här. Ja. Det blir det. We're winning this. Ja. Sensor dart away. Ser dem. Jag ska reda på det. De är där uppe. Här är det. Upp. Det är en god idé. Jag vet inte. Någonstans. Jag ser dem. Put the back. And keyboard there. Hej! Så de där hundarna är lite små jobbiga. Hej! Kom igen nu. Rampart. Deploy a care package on my mark. Hey. Painting targets. Everywhere. Task scale storm on my grid. Nice. What do you do? Attack on tasks UAV. Hey. Hostile UAV circling. Dude,
Homebuck. Bro. Nee. We're close. Make it official. Net call. Enemy Thresher inbound. Nice. 이 워리처럼의 딱대고. 워리. And he's down. It's better. 아. 여기 아무튼 kills 네. 예 bro. Patient. 저부터 main slide. Oh, fuck, that was in my ear. Nice, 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 nice. Seaside or summit there? Nah, it is summit. It was seaside. Ah, okay. It's the random, though. The random. I had to believe seaside. Jag gillar den här MX9. Den är skön. Jag fortsätter med den lite. Rampart. Ja, oh, Rampart också är bra. Rampart. Oh. Nu kan vi köra lite SMG på den här. About fucking time. AX. Shut up. Yeah, sure, not. Custom for. Hmm. Go, Yoda. Team deathmatch. Yeah, we're in the good here. Time is money. Nice. Bra, det är bra, det är bra. Double kill. Vad kör du för vapen? Rampart eller? Mm. Var är de någonstans med jävlarna? Where did they go? Ja, ser dem. Oh jävlar, hela gänget där ju. Sensor going live. Vad fan är de här då?
God, yo. Swacked. Swacked. So sorry. Burnt. What is this? Oh, you get the healing. Come on. UAV standing by. That medic's toast. TACCOM, give me UAV eyes above. UAV above. UAV established overhead. UAV. Let's do this. Ugh, dude. Not my kind of weapon, though. Titan. Nej, sen kör de en jävla fire på mig. Så klart man dör där. Fan är de? Reloading. Spire. Nice. So you do it. Just get a fire. Smash it on them there. Sensor data out. Where's the fire guy? Hold on, trip here. Oh, come on, I can do it. Hey, fuck. Useless. But Adam was not. Enemy UAV above. Why don't you hit? Enemy sentry active. Death from above. Hey, nice. Enemy dart detected in your AO. Hey. Thank you.
no profit in defeat. Fight! Battery. Ajax. Oishi Mart. Let's go spit a noodle. Re-up and redeploy. Shiller me rampart cancha. Team deathmatch. Consider all contacts hostile. We've taken control.
Be advised, hostile attack deploy beacon active. Attack deploy beacon online. Attack deploy beacon online. Tactical reinforcements available. Attack deploy. Friendly attack deploy beacon offline. Enemy attack deploy beacon destroyed. Advised, hostile attack deploy beacon active. Hostile attack deploy beacon active. Enemy attack deploy beacon destroyed. She's dead. Fire break smoke. Hostile UAV circling. Drew is better man, not a pollinator. Enemy down. If you thought invite away, then that's too bad. I'm a fan hit, don't you? Enemy UAV above. Neko. Be advised, hostile attack deploy beacon active. Wait. Cluster nade available. Net call, hostile hellstorm inbound. Enemy RCXD in your AO. Ajax requesting Hellstorm strike. We're behind. You know what to do.
advised, hostile attack deploy beacon active. Oopsie. Way out in place. Light up. Serve kill. Where am I at? Ruined it. Be advised, hostile attack deploy beacon active. Cluster grenade. Nah. Nope. Nope. Hostile CUAV detected. Cheating. Enemy UAV package on my grid. Get the server. Right there. Gave it your all. RTB for AAR and reassignment. Back to the show. No problem. Smoke check. How was Muggen? Leverance. Vad köpte du? Har du katt? Ja, just det, du har ju katt också. Ja, jag Team Deathmatch. Jag är en liten mini Neko Atsu, eller vad heter de här? Balkongen. Government troops, liquidate all hostiles. Ja, typ så jävla många katter som bor där. Balkongen, det är typ fyra katter som brukar där. Hobo cats. Stray cats, man. Ja, de bara kommer dit för mat och ibland det finns en katt som är alltid gravid så. We're behind. Det är katter alltså. Oh no, vi leder inte. Var är de? Nej. We pulled ahead. Nice.
It's good to go. Campers. Det fast det var inget bra för ja men du ragstila lagom. Kampar inne i... Battery calling in care package. Hostile UAV circling. Hey. Shit. Entanglement set. Deploying barricade. Storm inbound. Hostile RCXD spotted. RCXD. Win. Enemy UAV above. Designated exfil zones. Oh, yo.
caliber, bro. No, no. You already know how this is gonna go down. Kör du nu då? Tre nomads. Nej, nu bytte den ena killen. Your battery, ja, det gör. Two nomads. Och bra. Team deathmatch. Mission is live, Mercs. Mission is live, Mercs. Det är samma team vi kör med. Jag tror det. Det är kanske roterade. Det brukar vara så. Circling. Multiple hostile UAVs operating. Multiple hostile UAVs. Almost. Yeah.
Hostile RCXD spotted. Hostile UAV circling. Establish UAV overflight. Hostile RCXD spotted. Ah. Reckon I'm feeling buyer's remorse. Oh. Oh, yeah. Games, man. Nice game. Oh, yeah. Oh, yeah. It's a brother. Shaman.